Okej, mitt namn är Daniel Diaz. Jag är 8 år och har jobbat inom socialt arbete i Vänta. Jag har jobbat i 17 år inom socialt arbete. Fram till 2012, målgruppen som jag jobbade med, det var inom missbruk, kriminalitet eller det som kallas för destruktivt beteende. Jag skulle egentligen haft en whiteboard här. Jag är en sån som tycker om att rita och skriva. Men det finns ingen whiteboard så vi får väl köra så här ändå. Hoppas att det är okej. När jag är ute och träffar människor och också möter folk så för mig är det viktigt att vi har en sorts dialog. Så det finns ingen sån sista kvarten frågor. Utan vi bara snackar och ställer frågor när ni är vid. Är det okej? Ja, bra. Temat idag är ju väldigt intressant. Förresten, efter 2012 fram till nu så jobbar jag på Hassela. Och var med och grundade tillsammans med min kollega Michael något som heter Hassela Movement. Och där tanken var att vi skulle utbilda, och tanken är fortfarande, att vi ska utbilda människor som är i en arbetslös situation för att jobba inom socialt arbete. Vi byggde upp ett program som har fungerat fantastiskt. Så vi är uppe i 350 som har gått utbildningen nu. Och som har gått hela vägen. Det innebär att alla de har fått jobb. Det är 87% av dem som har fått det. Och det ingår också lite i det jag vill prata om idag. Men vi tar en sak i taget. Rubriken är ju kriminalitet ur en postkolonial syn. Väldigt intressant för mig. Så jag tänker först och främst måste vi definiera ord. Så postkolonial, vad är det för någonting? Någon som vet? Någon som har hört det innan? I så fall vilken sammanhang? Ordet fri alltså. Det gäller alla som sitter här inne. Ja, postkolonial följer efter i alla fall. Ja, det är en början. Det är en början. Det är helt rätt. Post betyder det. Och kolonialt. Jag tänker på att göra civilisering. Okej, berätta. Jätteintressanta ord om civilisering. På vilket sätt? På ett sätt att först använder man det på förtid samma. Men när man tänker på nutiden så är det liksom när en stad har liksom sammanslutat sig och ordnat till sig. Okej. Någon annan som tänker något annat när ni tänker postkolonialt? Det är jätteviktigt att vi måste lära oss att definiera orden när vi säger det. Ja? Politiska samhällsproblem. Vad sa du? Kritiska samhällsproblem. Politiska samhällsproblem? Kritiska samhällsproblem. Okej. Kan du utveckla lite? Nej. Okej. Någon annan, det var någon här som tänker. Jag tänker att det är tiden efter att vissa personer har förslavat och dödat sina människor och ett till ett regel har fått en liten bättre position där vi kan tänka och ner i de sakerna och lära dem. Absolut. Alltså postkolonial är effekten efter kolonialismen. Och vem koloniserade vem? Någon som vet det? Kan vi historien kring hur världen har sett ut? Ja. Det var stormakterna, Storbritannien, Frankrike och Spanien. Som koloniserade vilka? Kontinenter då? Västern och Sydamerika, Nordamerika, Asien, nästan dels av Afrika, norra och södra. Absolut. Så det var stilt. Bra, då har vi haft samhällskunskap här idag. Helt rätt, och när man pratar efter postkolonial, den som egentligen började prata, det började, men som tog upp ämnet och som gjorde det väldigt intressant, en man som heter Frans Fanon. Och han började skriva kring postkolonial utifrån en effekt av rasism. Rasism är någonting som idag talas väldigt mycket, speciellt idag i Sverige, då det är en period i Europa och rent i världen där det är väldigt mycket rasism och fascism på tal. Känner ni igen det här ordet med rasism och så vidare? Och då finns det olika diskussioner kring rasism, om man bör prata om det eller inte. Utifrån rasism i rasbiologi
Alltså rasbiologin är att det är skillnad mellan oss människor rent biologiskt. Vet ni vem det var som delade upp oss människor i olika hjärnor? Ja, Carl von Linné var en svensk som egentligen först delade upp blommorna och djuren. Men sen även delade upp människor i fem olika raser och har de olika egenskaper. Den som sen tillhör den speciellt den rasbiologiska vetenskapen kommer från första och andra världskriget, men även här i Sverige. I Sverige 1903 på 30-talet, 34 om jag inte minns rätt, så byggdes något som kallas för rasbiologiska institutet. Där tanken var att det skulle vara rashygien. Och detta fanns i Sverige fram till vet ni vilket år? Det finns fortfarande än idag. Vad heter den idag? Rätt på det. Det är i Uppsala. Där är vi överens. Nej, inte ras. Ras har man tagit bort. Det är fult att använda ras idag. Vi ska inte prata om rasism på samma gång. Så. Ras finns inte. Det kallas för genetiska institutet. Och utanför rasen kom det. Okej. Och det man gjorde var liksom att det var rashygien man skulle ta fram. Vad annat att man började mäta skallar på människor. Minoritetsgrupper som samer var ett väldigt utsatta. Men även andra minoritetsgrupper som till exempel romer. Fram till 1970 i Sverige så tvångssteriliserade vi romer. Det är väldigt sent. Okej. Det postkoloniala säger att anledningen till att det finns en rasism idag är inte bara för att vi tror i rasbiologin. Det är väldigt liten minoritet faktiskt i Sverige som tror på att vi människor är rasbiologiska i annorlunda. Utan vi pratar om kulturella, sociala saker som gör oss skilda. Där rasismen pratar om det. Spanien redan på 1400-talet pratar om något som heter limpieza de sangre. Det betyder renare blod. Och då skulle det vara för att bli spanjol var du tvungen att assimileras. Assimilering betyder att du blir in och lämnar av allt som du har sedan tidigare. All din kultur och allt det som du religion och allt annat. För att bli spanjol. Och även då blev du ändå spanjol. Utan du blev ändå andrahands medborgare. Och kolonialismen sedan 1400-talet fram till idag har ju sett ut precis som min vän här sa. Kring att man har koloniserat andra länder och fransmännen menar att effekterna av detta har gjort en världsbild och en bild av människan som är själv, som är rasistisk, som är kolonial, som är makt. Bra, då har vi definierat det ordet och det andra vi skulle prata om är kriminalitet. Och vad är kriminalitet för något? Någon som vet vad det är? Göra brott. Yes, någon annan som har en tanke kring kriminalitet, vad är det för någonting? Ja. Ja. Det måste vara ett avvikande beteende från norm. Ja. Yes, fast det måste vara ett brott i det hela miljön. Ett avvikande beteende från normer, det finns ju massa olika avvikande beteenden men som inte är kriminella för det. Det var väldigt positivt, så det är ju för att definiera ordet kriminalitet så innebär det att du gör något brottsligt. Och tanken idag då, det är att jag på något sätt, och ganska för mig påstår jag då, att det finns det postkoloniala, det rasistiska, ihop med bilden av kriminalitet idag, går ihop. Folk blir utsatta, prövning också av en maktanalys. Är det okej? Okay? Och är det någon som inte tycker som jag, bara säger sig när du har helt fel. Och det är helt okej också för mig. Varför påstår jag detta? För att om vi kollar tillbaka i historien, bilden av den kriminella, av den brottsliga, hur har den sett ut? Vem har varit tjuven? Vem har varit tjuven? En fattig pok. En fattig pok. Utifrån en klassanalys har det alltid varit utifrån den fattiga som har varit tjuven. Är vi överens om det? Att det är oftast den bilden vi ser av en brottsling och varit en fattig pojk. Vad mer finns det för bilder utifrån en kriminell eller en brottsling? Ja? En kriminell har också varit att de har gjort ett jättestort brott och de har lyckats. Och utifrån det och dessa pengar så har de blivit högt uppsatta och utnyttjat sin kriminella del för att tvätta bort sin kriminella del. Ja, det menar jag. Då pratar du om organiserad ekonomisk brottslighet.
Absolut. Det är helt rätt. Jag förstår dig. Men hur ser bilden ut av den kriminella? Rent historiskt, om skulle vi gå tillbaka till tiden. Det är ofta inslag av våld. Våld, ja. Människan då? Hur ser människan ut bakom? Om vi ska beskriva en människa som är brottslig, som är kriminell. Hur ser oftast den bilden ut? Vad ser ni? Ung arbetslös man i 22-årsåldern, yes. Jag tänker att det beror på vad det är för tid. Så här. Innan andra världskriget så såg det ut så här, att man gjorde karaktyr och så skulle det se ut ljuden. Och idag är det så här beskriven. Så det har också varit en slida, så slaven. Så det beror lite på när, vilken tid det är och vem man vill peka allting på. Jag hävdar att bilden av kriminella och brottslingar har sen i koloniala tiden egentligen alltid varit mörk i hudfärg och mörk i utseende. Min dotter går på dagis och min son är min son går på dagis. Jag har en dotter förresten, min dotter heter Amanda, hon är 10 år, hon är fantastisk. Jag har en son som heter Alejandro, han är 4, han är 5-årig. Nej, det är skitjobbigt nu, men i alla fall. Och bilden som de ser, till exempel i skolan, är fortfarande intressant idag hur de gör det. Till exempel, min son kommer hem och de är cowboy och indianer, som är det typiska. Liksom. Och cowboy är de som skjuter indianerna, indianerna springer runt med pilbågar. Och ofta så bilden farligt av en ljus, och det är självsord, ska ni veta. Indianer är ett väldigt grovt kränkande ord att säga. Jag säger det idag för att det har blivit en lättare för mig att få folk att förstå, men bara så att du vet, indian är grovt nedvärderande ord som egentligen borde raderas. I alla fall, i bilden har alltid varit om då indianen, den mörka, den farliga, den vilda. Om vi kollar på kriminalitet i Vilda Västern-filmerna, hur ser de ut, de som är tjuvarna i Vilda Västern? När man har sådana poster där det står wanted, kommer ni ihåg vad ni sett dem? Hur ser de människorna ut? Är det en blond, blå, rakad person som har liksom, eller hur är den typiska bilden av det? De ser inte ut som indianer. Vad sa du? De ser inte ut som indianer. Ja, de är skäggiga, oftast svart, långhåriga. Eller? De är ofta cowboy med hatten på. Absolut. Och cigaretter i munnen. Yes. Och skulle vi då ta det som du sa, beroende på vilken tid och rum, skulle vi få flytta oss under 60-talet i USA, eller 50-talet eller 70-talet, så är det den mörka som alltid har varit lika med tecken av bilden av en brottsling. I Sverige är det likadant, och det finns en anledning till varför. Men i Sverige är bilden idag av den kriminella och den brottslingen. Idag, i dagens samhälle, så är det oftast att man ser en man, 22-23 års ålder, Mellanöstern, förmodligen muslim. Skulle vi prata utifrån dödsskjutningarna här i Malmö, så det är nästan till 100% att när någon läser en artikel och det står att någon har blivit skjuten i Malmö, så är det den bilden man ser framför sig. Någon från Mellanöstern. Håller ni med mig om den synen, eller tycker ni att jag har fel? Jag tror jag har fel. Vem tycker jag har fel? Jag. Berätta för mig. Jag tycker massa judar också. Man ser massa ljugare också. Absolut. Så. Ja, men det är dagens... Nej, jag tycker att det stämmer att det bara är muslimer och bara mörker. Det är klart. Det har ändrats mycket. Ja, men kolla. För några år sedan till exempel, det var ljugare, det var chilenare, det var... Vad finns det med? Albaner. Alltså ljugare. Det var chilenare. Nej, men det var det man... Vilken man satte. Men nu är det som dödsskjutningar. Man lärde den, det kanske är den bilden du har, den bilden jag. Absolut, och det är bara för att jag har lite diskussioner. Och du har absolut rätt i din bild, i den hur du ser det på en individ. Alltså individer ser ju olika saker beroende på vem du frågar. Men om du ser det från en strukturell, så hävdar jag fortfarande att det är den mörka bilden man ser. Man ser en person som är mörk, som är svarthårig, som är skäggig förmodligen, som är från Mellanöstern och förmodligen muslim. Det är vad jag påstår. Nu menar jag strukturellt, nu menar jag inte individuellt. Om du har frågat min mamma, har du sett något annat? Ja. Men vilka är det som, alltså, som det är det som
som åker fast är en majoritet, då är det den bild man får att man måste sätta på sig. Alltså det har ju det lite på naturen att sätta saker i fast. Det är inte något konstigt heller. Jo, ja, håller med dig fast ändå inte. Det är absolut bilden av att ha någonting, men då måste vi definiera återigen brottsligheten och kriminaliteten. Vad är det vi vågar visa upp? Om vi skulle kolla till exempel vilken brottslighet är det massmedia väljer att välja att visa upp. Ekonomiska brottslingar till exempel, om vi skulle ta folk som, nu snackar vi människor som har stulit skattemedel i miljardbelopp. Som är en konsekvens direkt i hur systemet också sen har sett ut. Så det är oftast inte det bilden vi ser i massmedia. Vi ser inte de rubrikerna och det är inte de människorna som liksom målas ut. Utan oftast pratar man om brottslighet, så pratar man utifrån det som till exempel sker i Malmö men även i andra städer. Och då hävdar jag att det finns jag hävdar att det finns en rasistisk och postkolonial makt över det hela. Om vi till exempel skulle ta det som händer med Peter Mangs. Peter Mangs är ett jättebra exempel här i Malmö. Kommer ni ihåg Peter Mangs? Okej, det finns en fantastisk herre som heter Mattias Gardell. Mattias Gardell har skrivit en bok som heter Raskrigaren. Är det någon som har läst den, Raskrigaren? Jag har talat om den. Läs den om ni får möjlighet. Men där visar Mattias Gardell något väldigt intressant. När Peter Mangs gick runt i Malmö och sköt folk, varenda person som blev skjuten och blev till och med mördad kriminaliserades i massmedia och man hittade kopplingar till att de hade på något sätt någonting med gängvåld att göra. I Mattias bok så står det till, jag bara tar ett exempel. Första mannen som blev skjuten, jag tror att det var i Lindängen, om inte jag minns fel. Peter Mangs gömde sig i tredje trappan, väntade och där fanns tre döda. Alla tre hade utländsk kringhämnden namn. Han väntade på att den första personen som gick ut skulle han skjuta. That's it. En man går ut som är 40 år sedan, väntade Peter Mangs, skjuter honom, dödar honom. Tar in honom i rummet, rullar in han i en matta, lägger mattan framför soffan, lägger kuddar på och går därifrån. När polisen kommer och ser detta så ser de att det har skett. Är det någonting om detta och det är en person som är död? Polisen kommer till plats. Man anser då från polisen så att den här mannen har begått självmord. Häng med på det. Okay. Då får han rulla in sin matta och då liksom kuddar på sig själv. Det är intressant. Det andra är att 2 månader efteråt fick faktiskt dottern reda på att mannen hade blivit ihjälskjuten. Och då börjar man göra kopplingar till gäng. Alltså vilka umgicks han med inom brottsligheten. Och så gjorde man faktiskt med varenda en som blev skjuten av Peter Mangs. Det finns en 15-årig pojke som cyklade i Pinnansparken här i Malmö. Där Peter Mangs skjuter honom för att han stör sig på sättet killen cyklar. Han skjuter honom först långt ifrån. Och när han kommer i närheten av honom så sätter han en skott i huvudet på honom. 15-åringen medikulös överlever det hela. Familjen, både mamman och pappan, kom till Sverige under 70-talet och bott hela livet. Barnen har bott hela livet, har absolut inga kopplingar överhuvudtaget till det. Medan i massmedia så målar man av 15-åringen som att detta är ett brott, ett gänguppgörelse mellan myndigheter. Då hävdar jag att det finns ett rasistiskt tankesätt när man målar upp den bilden. För hade det varit ett vit barn som hade blivit skjuten hade man associerat också det igen. Om vi kollar utifrån kriminalitet, för kriminalitet betyder ju brott, det är det vi är överens om. Om vi kollar till exempel brotten som sker i Sverige rent generellt mot asylboende och bränderna som görs där. Vet ni hur många asylboende som blev nedbrända förra året? Någon som har en gissning? Många fler än så. Ja, 92. Och av de 92 så anser man att ungefär 60 stycken av dem har varit anlagda. Av vem vet man inte. Bilden är väl ett brott som vi också sker. Bilden till exempel som hände, ett annat exempel, om vi skulle ta det som hände i Trollhättan. Ni vet vad som hände i Trollhättan, den här killen gick in och dödade då folk som inte var vita. Den killen blev ju aldrig överhuvudtaget på tal om att det skulle vara terrorbrott. Utan det var en ensam
galning som gjorde det, precis ungefär som med Peter Mans. Om den här killen nu hade varit 19 år, hade varit mörk, hade gått in i en skola och dödat 5 stycken vita barn, och när man kommer hem till honom så hade man sett flaggor av ISIS. Då är min fråga, hade detta varit ett terrorbrott? Ja. Så varför definierar man vissa saker med terrorbrott och vissa andra? Och kriminalitet är det. Alltså att döda den här människan är en kriminell handling, men det är inte den biten som visas upp. Hänger ni med hur jag tänker? Ungefär. Någon som har någon fråga, någon tanke, någon... Okej, då fortsätter jag. Ja. Jag är helt med om detta med att man inte tar det för terror, det är helt sjukt liksom. Men jag tänker anledningen varför man till exempel har 500 poliser för nedskjuten. Det är för att de flesta av dessa brott som skett nu senast har varit av gängkriminalitet liksom. Så det är bra av en säkerhet parallellen först liksom, att ja, men det är säkert gängkriminalitet. För att det passar in i beskrivningen liksom. Ja, det kan jag också nu, detta med Peter Mans i ett par år sedan. Men självklart, antagandet som man gör är att du utsätter en hel familj för en massmedial drev. Jag förstår, men och det är jag med på ifall det hade varit en diskussion mellan dig och mig i köket. Det som blir problematiskt för mig är att när massmedia och polisen nu pratar vi utifrån dem, ett system antar någonting. Det är oerhört farligt. Och detta kan vi se egentligen i ganska många saker. I Malmö för många år sedan, det var så faktiskt jag lärde känna herren här framför mig. När man hade det som kallas för reva. Minns ni reva? Vad det var för någonting? Reva var alltså när polisen skulle gå in och gripa människor som var i Sverige olagligt, papperslösa. Reva startades faktiskt i Malmö och blev uppmärksammad egentligen när det kom till Stockholm. Men vad säger Reva? Jo, det är att polisen skulle då stoppa människor som var papperslösa. Vilka människor stoppade polisen? Mörkigare människor. Vad kallas det när vi stoppar människor utifrån hudfärg? Det kallas för rasprofilering. Vilket är ett brott. Det får man inte lov att göra. Så vad händer när polisen går in och gör någonting som bryter mot mänskliga rättigheter och barnkonventionen, men det är ändå accepterat och lagförd att kunna göra det? Visst, då kan ju själva diskussionen bli att Danny, om vi ska stoppa papperslösa folk som är här, de är ju mörka, vad ska vi göra? Men det stämmer ju inte. Vet ni vilken är den största invandrargruppen i Sverige? Någon som vet? Finländare. Egentligen svenskar, om vi ska kolla utifrån på definition i papper. Svenskar som har flyttat och sen återkommit tillbaka. Men finländare är en majoritet. Vi har ungefär 495 000 finländare som bor här i Sverige. Det finns ingen grupp som ens kommer i närheten av finländare. Är det finländare som polisen gick runt och stoppade i kolla ifall de var papperslösa när det är den största invandrargruppen? Om vi nu ska kolla efter invandrarna på statistik. Nej, för att skillnaden mellan att se en klassisk fördomsfull hur en finne ser ut jämfört med en svensk, det är att de är vita bägge två. Alltså stoppade man inte dem. Det är ju ett exempel också på en struktur och en rasism som finns inbyggd. Vare sig vi vill det eller inte, vi måste sen förhålla oss till det, men den finns ändå. Och den kommer från någonstans. Från någonstans kommer bilden av att den kriminella är mörk. Från någonstans kommer bilden av att flyktingen ser ut på ett visst sätt. Och den bilden finns ju inmatad inom oss av en historia. Vare sig vi vill eller inte, och är man uppväxt i Sverige så är det byggt på det sättet. Ja. Men jag kommer komma in på det om kriminalitet, så håll den tanken. Jag är inte riktigt där än, men jag kommer komma dit. Ja? Det är också viktigt för oss och inte
och de dödsolyckor som händer idag i Malmö, att det inte finns en utbildning som har gjort det, så vi vet inte om att personer har varit med där. Och många som har fallit, jag känner mig inte varit där, jag vet att det är inte att gå på de orden eller inte sitta ut i det, eller det finns något som inte är det. Absolut, ja. Det är det som sker till. Det här spelen är ett av massmedian och sen, det är det som massmedian gör. De svartmålar och de gör så att man känner sig osäker. De säger, de kanske skriver att det är dödsskjutningar överallt i mannen. Mm. Och såklart, den första tanken som vi får är, oj, nu måste jag kolla ryggen. Istället kan man skriva det på ett helt annat sätt. Du förstår det. Alltså, dödsskjutningarna i Malmö, om vi ska kolla de närmaste åren, för det första kan vi inte klumpa ihop dem till en och samma sak. Utan det finns liksom olika anledningar till olika brott. Vissa har hänger ihop, vissa har absolut ingenting med varandra att göra. Så för det första är det väldigt viktigt att inte vi går runt och leker utredare själva. Vilket så händer. Idag på Facebook, det är ju fantastiskt. Facebook har nästan blivit som sanningen. Det stod på Facebook. Fett. Sen när blir Facebook en källa av sanning. Facebook är en dagbok där folk skriver vad de tycker liksom. Men vi måste först och främst särskilja och låta det bli en utredning innan vi ens kollar på vad det handlar om. Vissa saker hävdas det att det är en svartbudgetramar. Andra saker handlar om uppgörelse. Andra saker handlar om narkotikahandel. De har liksom inte en direkt koppling och association till varandra. Det intressanta i kriminalitet är vad är det som gör att människor ens kommer till en kriminalitet? Vad är det som gör att människor blir kriminella? Vad är det som gör att människor blir brottsliga? Ja. De känner sig inte till. De gör det samma anfall. De har något bättre. De vill se bättre ut. Mm. De kommer upp i status. De kommer upp i en status. Mm. Okej. Okay. Vad är anledningen till det då? Varför vill de komma upp i en status? De passar in. Passar in i vem? Till vad? Samhället. Till samhället. Och vilka är samhället? Normen och samhället. Och vilka är normen och samhället? Media. Ja? Media. Mycket media. Alltså, media visar upp vad normen och samhället är. Nya sessioner man ska köpa, nya tröjor, nya förbi för att vara någon. Och så har du inte pengar till att göra detta. Vad händer då? Kanske jag går till skolan och så blir jag slagen och lilla liten. Och sen så kanske jag hittar någon grupp som kan ge mig både pengar och status. Och sen blir det här att ingen vågar röra mig precis. Då har jag ändå fått det jag vill. Och då har jag gått upp i vägen också. Absolut, så det du säger egentligen så det är både skydd, kläder. Ja, men alltså det är pengar. Ja, alltså. Det kan det vara. Det finns ju olika anledningar till att folk hamnar i kriminalitet. Men det finns ju definitivt kopplingar. Men här finns två olika skolor och det var nu jag önskade att ha en whiteboard. Men ni får liksom på något sätt se. Inom kriminalitet så finns det ju precis som i allt annat egentligen kan man säga olika skolor, olika tron till varför människor blir kriminella. Jag ska bara göra det väldigt förenklat och väldigt extremt för jag hinner inte gå in så mycket djupet på det här. Men den ena skolan säger, utifrån det biologiska arvet. Vet ni vad det innebär? Att folk blir utifrån det biologiska arvet. Och jag är lite extrem så ni vet. Vad menar vi med det biologiska arvet? Gener. Yes. Till exempel finns det någon som påstår att det finns en alkohol- eller missbruksgen. Har ni hört talas om det? Alltså, om min pappa är alkoholist, min farfar är alkoholist, så har jag liksom en större möjlighet att bli alkoholist. Har ni hört talas om det här? Det kallas för missbruksgener i de termerna. Om vi skulle ta ett exempel, det är att om jag och du hade varit ute i stan och druckit din öl, min kropp reagerar helt annorlunda än din kropp, som gör att min kropp känner det som en sorts behov att fylla på och på något sätt bli tillfredsställd av alkohol. Vilket skulle i så fall innebära att desto mer jag dricker, desto större liksom, tillfredsställelse blir det rent genetiskt, vilket gör att jag då faller i ett missbruk. Det kallas för missbruks. Gen. Men det finns fler saker inom genetiken, inom det biologiska. Det finns en gen som kallas den kriminella genen. Har ni hört talas om den? Yes. Kriminella gen inom forskningen kommit från USA. För som allt. Fantastiskt kommit från USA. Till och med Trump kommer därifrån. Och i USA har man då sett att ungefär säger man 75-80% av de som är inlåsta har den kriminella genen. Och det är ungefär i samma sätt fungerar det som ungefär missbruksgenen. Alltså man måste utsätta sig i en miljö där kriminaliteten finns. Där då du kommer reagera rent psykologiskt på. För att på det sättet också då blir kriminell. Jag jobbade här i Rosengård i socialförvaltningen.
med dömda ungdomar. Ungdomar som hade, man kallade det plus 10, alltså de som gjort mer än 10 brott. Och åldern, just i den, det fanns olika åldersspann i den gruppen, men just i den avdelningen, men just där jag jobbade, hade jag målgruppen 18-21. På 2011 så kom en narkotikasamordnare från Malmö och träffade hela familjebasen, hette det, socialförvaltningen. Socialförvaltningen förresten tycker inte om att jag säger det. Så är det någon från Sosan? Nej, då hade det varit det som skickade det faktiskt. Men i alla fall, och då kom den här mannen och så säger han att de har hittat den fantastiska genen då som heter 5, ska vi säga 5-HTT tror jag, men ni kan googla. Och då berättar han om den och då frågar jag honom, okej, den här genen, när liksom, när upptäcker man den? Och då är ungefär i 12-årsåldern, och därför säger han att man ska jobba förebyggande, alltså man ska jobba med barn runt 12-årsåldern för att förebygga så att den här genen ger ut. Och då frågar jag honom, den här genen, låt oss säga att man inte jobbar med den här personen som har den här genen, när är den liksom full utvecklad så att säga? Vet ni vilken ålder? Ungefär, hur gammal? 15? Lite mer. 18, om vi ska vara helt exakt. Runt 18-19 års ålder är den här genen då utvecklad. Och då ställer jag frågan, för nu är jag en ganska jobbig person, för alla andra mina kollegor, majoriteten av dem satt antingen och inte höll med oss och ingenting, eller så sa jag, och då frågar jag honom, fråga till dig, nu är det så att jag jobbar med döda ungdomar, de är mellan 18 och 21, vad ska jag göra med dem nu? De är ju genetiskt körda, inte? De har ju en fullbordad gen, vad ska jag göra? Fantastisk fråga, sa han. Jag återkom. Det var ungefär 6 år sedan, han återkom. Så det var ju det svaret jag fick. Så vad skulle jag göra då? Ska jag proppa i dem med tabletter? Ska jag skjuta dem? Ska vi skjuta kriminella? Om de ändå är genetiskt körda, varför har vi det? Lika bra att skjuta dem, eller? Den genetiska sidan, den biologiska sidan som ni och nu börjar fatta att det inte jag står för, men det finns någon som gör det och det är full respekt till dem. De tror rent extremt nu att vi är byggda utifrån våra gener. Sen har vi den andra sidan som pratar om det miljöarbetet, alltså miljön. Det är miljön som formar oss människor. Och vilka skulle det, vad är det för liksom, vad skulle det vara för saker inom miljön som kan göra så att folk hamnar i kriminalitet? Ni har redan varit inne på det, du sa det redan egentligen och redan gett svaret. Men om vi kan bara koppla det lite, sätta det mer som rubriken. Pengar. Det är socioekonomiskt alltså. Okej, okay, ekonomi. Vad mer? Vad sa du? Utanförskap. Status. Vad sa du? Status. Status. Vad mer? Möjlighet. Vad sa du? Möjlighet till påverkan. Vad mer? Media. Media. Vad mer? Familj. Vad mer? Förebilder. Vad mer? Kompisar. Mer? Vad kan man tala om? Jag hörde att det är makt. Makt. Ja, makt. Skola. Adrenalin. Adrenalin är intressant. Det finns också faktiskt, om vi skulle gå till gen, för det finns en gen som kallas MAOA, tror jag det kallas, så aggressiva gen. Men det var inte det jag menade. Men jag fattar adrenalin. Vissa får faktiskt en kick av det helt enkelt. Jag fattar. Är det något annat du tänker på? Arbetslöshet. Alltså när vi pratar till miljöfaktorer så vet vi om rent forskningsmässigt, och egentligen om jag ska vara helt ärlig, det krävs inte så mycket att fatta detta. Jag tycker inte det i alla fall, jag tror att vi allihopa här skulle komma ganska stort överens att växer du upp i ett område där det är välfärden är icke-fungerande, du har en skola som inte är fungerande, du har en arbetslöshet som är väldigt hög, du uppväxt där du blir, anser sig vara förtryckt, där dina ord inte överhuvudtaget tas tillväga, där du inte har makten till att kunna påverka, där det finns en hopplöshet. Ett område där de säger är en dröm om att om du blir fotbollsspelare så blir du Zlatan. Om du växer upp i sådana områden så kan vi ganska stor vara överens att du har ganska stor procent, om du faktiskt de flesta, stor procent att hamna just i en brottslig bana. Det är liksom miljökopplat. Det andra är det genetiska. Jag är ute ganska mycket och träffar folk som är socionomstudenter i Malmö högskola till exempel. Var någonstans i Sverige tror ni som socionomer lär sig? Vilken av de här skolorna tror ni att vi lär oss mest om? Eller vad är det vi mest tror på? Det genetiska arbetet, eller tror ni att det är miljön? Miljön?
Nej. Är det genetiken? Nej, för vi är landet i havet. Så vi är alltid någonstans i mitten. Så vi tror på bägge också. Fast fortfarande inte. Utan vi är någonstans i mitten fast draget håller till genetiken. Om vi kollar till exempel på diagnoser av ungdomar. Det har skett en total förändring i Sverige idag. Kring den psykiatrin, vad som händer med barn och ungdomar. Inom kooperativ medicinering. Och när jag började jobba inom behandlingsvärlden för många år sedan, ungdomarna jag fick var väldigt få egentligen som var medicinerade. De tillhörde undantagen. Många år efter då, när jag flyttade tillbaka och jobbade på Gotland. Och började jobba där så var det tvärtom. Helt plötsligt var majoriteten av ungdomar grovt medicinerade. Med allt ni kan tänka er, från antidepressiva sömnmedel till ADHD-diagnoser, till Asperger, till Brunei. Liksom. Och det, ja. Grejen till att folk kopplar det mer till etiken är för att Sverige då vill förkoppla sig mer till vetenskap. Och enligt statistiken så är när man är kopplad mer till vetenskap är man gör sig ihop. Självklart ju. Vetenskap är intressant om vi skulle kolla på det. Till exempel den genetiska, som du pratar om att Sverige vill vara med i den genetiska rörelsen, om vi ska prata det om, eller att enligt läkarna, enligt biologi, det låter liksom på något sätt mer trovärdigt. Och kopplat till postkolonial. De människorna som sitter inne i USA där de gjorde den här fantastiska undersökningen på gener. Var kommer de människorna ifrån? Hur ser de ut? Vet ni det? By far, majoriteten av de som sitter inne i USA är afroamerikaner eller latinamerikaner. Vilket innebär bara att den genen finns bara bland afroamerikaner och latinamerikaner. Förstår ni faran kring genetiken? USA har haft en hel industri kring kriminalitet. Det finns en fantastisk film, har ni inte sett den sedan, den heter den 13:e... Ja, hörde ni? Commandment, den 13:e commandment. Ja, på Netflix. På Netflix, om ni ser den, ni kommer bara se 13. Som gör en fantastisk analys egentligen kring historien av slavarna i USA, hur det gick över från det. Och det är egentligen en lagstiftning som gick in på att man skulle ta att det var förbjudet att ha slavar i USA. Mycket intressant analyser de gör. Och bland annat kopplar de det till att när slaveriet så kallade upphävdes i USA, de flesta slavar befann sig i den delen som kallas Mississippi, tror jag det var, va? Detta visste faktiskt inte jag. Men det som hände var att när man befriade slavarna, det var helt plötsligt de som ägde åkrarna med bomull. De hade helt plötsligt inte folk som jobbade. Ja? Men till exempel, man kan ta Australien som ett exempel. Vem är det som har byggt upp Australien? Och det är ett av världens rikaste människor. Helt rätt. Det är ju de som har varit fängslade. Helt rätt. Så är det. Absolut är det så. I det som hände i USA med slavarna, det var att man blev av med arbetskraften när man avskaffade slaveriet. Så vad gjorde man? Jo, man satte in ett system i USA alltså, där istället så skulle man då fängsla svarta människor för lilla minsta brottet de gjorde. För när de fängslade dem så fick de göra straffarbete. Och vad var det för straffarbete de skulle göra? Jo, precis samma arbete som slavarna hade gjort tidigare. Och då startade de upp en hel system. Var fjärde svart i USA, var fjärde svart i USA kommer någon gång i sitt liv sitta i fängelse. Det är väldigt höga siffror vi pratar om, så USA är fortfarande kvar det landet som har flest människor i fängelse. Och ändå är det ett land som vi tittar åt och på något sätt använder oss forskning och vetenskapliga akademiska saker för att kunna kolla. Hänger ni med på den tankesättet kring kopplingen kring rasism? För det är faktiskt inte likadant här i Sverige. Vad var det du tänkte på? Det var någon som hade någon fråga innan. Okej. Okay. Så, om kriminaliteten nu, om jag i alla fall, jag menar på att det är miljön. Det är vad jag menar. Jag menar på att beroende på vad du föds, genom vilka socioekonomiska förutsättningar, vilken skola, vilken och så vidare, det är också hur stor risk jag har för att hamna i kriminalitet. Om vi tar då till Malmö,
så vi inte behöver prata om USA längre, eller postkolonial i hela världen, eller i Stockholm och så vidare. Vi tar bara till Malmö. Hur kommer det sig i Malmö att vi har den kriminaliteten vi har? Någon som vet, hur kommer det sig att vi har den kriminaliteten vi har i Malmö? Vad är det som händer? Vad händer i Malmö? Fel på systemen och miljonprogram. Yes. Tillgängligheten, om man tänker på försäljningen av svarta marknaden. Ja. Någon annan som tänker, vad är anledningen till att vi har kriminalitet i Malmö? Ja. Fattigdom. Är det någon som håller med om detta? Är det någon som inte håller med att det handlar om, har ingenting kopplat till fattigdom eller något sånt? Ja. Det är rätt inne. Det är rätt inne att vara kriminell just i Malmö. Ja. Att hela Europa känner till en som det är största, tre största stad i Sverige, men det är egentligen en liten stad. Men vi är rätt kända i Europa och mycket längre ut. Och ändå i Malmö. Så mycket felaktiga förklaringar om demokrati och rättigheterna. Utan att man vet ungdomar, barnen, barnen får synligheter. Jag kom först med mina barn här. Och de har inte träffat sin pappa på ett år. Och så den första de har sagt till sin pappa, hej pappa, här får man inte slå barnen, bara du vet. Ja. Men de var ju 6 och 7 år gammal, de saknade sin pappa. Han har aldrig slått dem. Men de har redan skett oss igensvetade, och det är det viktigaste. Jag sa det till min mamma. Man ska inte känna ut på barnen och på sånt vis. Man ska inte slå tillbaka. Men man ska inte göra någonting av sakerna för de som mobbar och slår en. Men man ska inte slå tillbaka i alla fall. Så en fostringsdiskussion är det? Ja, men i normala länder, alla vuxna tar man som barn. Om de ser någon på gatan, gör det ena som de ska inte göra, ska hamna illa. Så alla tog hand om de barn. Men det är så vad det som är rätt. Jag vet att han inte gör det på en tid. Tack, ja. Grejen är också, som många har gjort, att Malmö, alltså när det gäller kriminalitet, Malmö är hamnen för kriminalitet. Alltså det är utgångspunkt. Det är därifrån all kriminalitet flödar förbi till resten av Sverige. Alltså om man tänker på narkotika och sånt. Jag tar ingen som ordväger och lyssnar på det här. Tar in en kvinna där man hör och åker igenom matten. Det finns en bro som man bara pratar. Okej. Okay. Yes? Amazing.
speciellt från vår bror så kommer mycket vara till. Både grabbarna från Jugoslavien och andra delar. Absolut. Det är sant, tack. Ja. Jag tror det är mycket mer information också att göra. Om inte föräldrarna alltså kommer in i systemet eller samhället som de borde. Så de har en viss bild av sina barn som inte stämmer det heller. För att bakom stängd dörren deras barn på ett visst sätt och sen när de går ut så är de på ett helt annat sätt så föräldrarna vet inte riktigt heller vad som pågår. Och kommer de då till ett utvecklingssamtal och tyvärr många kan inte kanske svenska eller många kan förstå inte vad det är barnet ska göra i skolan. Så är de också lite blinda för det. Så barnen har ju inte krav på sina egna barn heller. Jag tror det är mycket viktigt också. Liksom lärarna är en sorts uppfostran från skolor och sida. Men sen gäller det också för föräldrarna hemma att se till att de gör det de måste. För annars är det väldigt fritt. Istället att de ska göra sina läxor och sen kan de få gå ut. Att de säger att jag har inga läxor och så vet föräldrarna inte om de har läxor eller inte. Och så tror de på sina barn och så går de ut och så gör de skit istället. Det är mycket det också. Jag med dig. Alltså det finns ju, alltså jag håller med. Ja, förlåt. Jag tänkte också att mina föräldrar och barn absolut. Så det finns olika faktorer egentligen inom kriminaliteten så som vi pratar om. Vi kan ju beroende på om vi pratar utifrån individ och strukturellt, precis som vi gör med allt annat. Det finns en också fantastisk man här i Malmö högskola som heter Filip Lalander. Filip Lalander är forskare inom kriminalitet. Han har skrivit 3 böcker. Då när jag läste dem var de böckerna som tillfaller mig mest. Jag ska bara berätta lite så att vi kan koppla ihop det till det ni pratar om just nu, för det är väldigt viktigt detta tycker jag. Filip följde i Norrköping, följde han en grupp människor som var heroinmissbrukare. Så han följde dem och skrev en bok om dem. Kanske ett år efteråt, i samma stad i Norrköping, så hade det varit en ökning från heroinmissbrukare när det var kanske, jag tror de var 12-13, till att det helt plötsligt var uppe i 45-50 heroinmissbrukare på mindre än ett år. Väldigt ovanligt att det helt plötsligt sker en sån ökning. Och eftersom Filip hade haft kontakt med de här människorna tidigare så lyckades han faktiskt träffa dem och lyckades intervjua dem och lyckades kartlägga hela narkotikaaffären i Norrköping. Allt från det som kallas för kranen. Kranen är den personen som säljer till de som sen efteråt säljer vidare till människor. Okej? Så Filip var väldigt eftertraktad av polisen i Norrköping. Han hade ju en kartläggning om det hela. Men eftersom han är forskare så kan han skydda sig bakom den sekretessen att han gör en forskningsarbete. Okej? Han berättade att när han kommer och träffar, det första han lägger märke till, det är att han blir väldigt störd när han ska träffa en av killarna. De hade bestämt klockan 1 på ett fik. Klockan är 1 och killen kommer inte. Klockan är 1:15, 2:30. Ungefär vid 2:30 dyker killen upp. Filip skitförbannar på honom och menar på att hallå, klockan 1 skulle vi träffas. Den andra killen bara, ja ni bror du vet fan här. Sen när vi kommer, hej. Det var så det var. Och han tyckte det var otroligt respektlöst av den här killen att komma 1,5 timme för sent. Okej? När de hade träffats 10, 12, 13 gånger så var det manat att den här killen och killen kom för sent. Det var ingen som kom hit. Utan det var ingen som kom ett. Oftast sa man ett, då visste de att de kommer 1:30. Det gör ingenting, man tog en flika i mig. Filip berättar att han är i en lägenhet och så ser han heroin för första gången som vändes upp på bordet och han blev skiträdd. För Filip har aldrig någonsin sett heroin i sitt liv. Så när han ser heroin så börjar det gå in tankar i honom att det här är fan. Vad är det jag har framför mig? Vad händer om polisen kommer? Ska han bara säga, hej, jag är forskare. Alltså, vad ska han göra? Man kan inte göra någonting åt det, va? Och så tyckte han att det var väldigt obehagligt också. Ni förstår ifall, men ifall ni inte vana vid att sätta det kanske vapen. Eller om jag hade tagit fram en pistol och klickat den och gjort så här. Och många av er hade tyckt att det var det jag hade gjort. Fan, vad sysslar. Eller tagit fram heroin så hade ni tyckt att det var väldigt jobbigt. Det sen Filip kopplat till det att han under de här månaderna faktiskt som han följde de här, det att han började märka att han till slut inte överhuvudtaget bekymrade sig över när heroin var som på bordet. Och han bekymrade sig absolut inte heller över att den här personen kom för sent. Och han kopplade detta faktiskt till en fransk filosof på 80-talet. Och han pratade om ett ord som heter habitus.
Habitus betyder alltså norm. Det innebär att jag uppväxt under hela mitt liv att kunna se heroin, så är inte heroin någonting konstigt för mig överhuvudtaget. Jag uppväxt hela mitt liv med att hej, vi ser klockan ett, vet vi är 1:30. Det är inget konstigt. Jag vet om att när jag ska föreläsa i högskolan att det finns något som heter akademiska kvarten. Jag vet om det, det är en habitus. Vi börjar ät, men vi vet att kvart och vet börjar vi egentligen. Detta kommer jag likadant till hur det ser ut här. De flesta faktiskt inom Sverige som har hamnat i kriminalitet är svenska barn. Detta är svenska barn. Siffran som finns helt, för mig helt bisarr egentligen när vi står och pratar om. Här i Malmö pratar vi om barn som är födda här. Det bara handlar om i vilken område de är födda i. Sen om deras föräldrar kanske kommer från andra länder, det är någonting annat. Men majoriteten av flyktingar som har skett här, det är barn som är födda i det här landet. Där majoriteten faktiskt sa de har någon gång kanske besökt sina föräldrars land. Och förmodligen varit med om det här klassiska som alla som har kommit från en annan plats. Jag kom till Sverige när jag var 8 år, där när jag var 15 så visste jag inte vad fan jag var. I Sverige är jag chilenare och i Chile är jag svensk. Känner ni igen detta? Ja, det är inget konstigt. Jag tror att det var någon jävla vattenslokos. Jag sprang nu upp en skjorta för jag sett den himla rad och gick med en pannband och tyckte jag. Sen när jag kom till Chile så säger de till mig, men vadå vattenslokos? Vad är det för någonting? Det är fan mexikanare, vad fan är det i Chile? Det har inte med oss att göra. Men för mig så blev min identitet latinos, vi var latinos. Helt plötsligt, och i Latinamerika, chilenare och peruanare var inte ihop ens. Men jag var latino för det var min identitet som passade. Men skillnaden för mig och till den nya generationen är att majoriteten av dem är faktiskt födda här i Sverige. Och då finns en helt annan tankesätt. Ett exempel är när jag kom till Sverige, jag är uppväxt. Jag vet inte om de som har kommit i senare år, eller jag var i och för sig barn fortfarande, jag var 8-9 år. Men jag kom och jag var intryckt av mina föräldrar har tacksamhet till Sverige. Vi skulle vara tacksamma för Sverige, för att Sverige hade tagit emot oss. Och speciellt 1986, för då var vi kom precis året när Olof Palme blev skjuten. Och jag uppväxt med bilden av Olof Palme och Che Guevara och allt annat som fanns i Kempis. Och vi var tacksamma. Det andra jag fick höra väldigt tidigt på mina föräldrar var att jag skulle kämpa 10 gånger mer än alla andra. Jag måste kämpa 10 gånger mer än alla andra för att jag ska lyckas. Det tredje var att vi flyttade hit för att vi skulle få ett bättre liv. För att Chile var en diktatur så var jag tvungen att fly. Så vi flydde hit för att vi skulle ha ett bättre liv. 2012 så var jag på Almedalen på Gotland och då träffade jag en tjej som heter Emma Dominguez. Och hon har en tröja på sig. Och Emma har en tröja där det står, jag flyttar aldrig härifrån, jag svär. Kommer jag på henne, vi börjar snacka. Hon är chilenare såklart. Vi chilenare har gjort mycket här i Sverige, måste vi. Och då frågar jag henne, vad menar du? Alltså vadå, jag flyttar aldrig härifrån, jag svär. Han bara, nej men Danny, om jag flyttar från orten. För det var också en dröm vi hade när vi var små. Det var att flytta från området. Jag bodde på, jag uppväxt faktiskt på ett område i Lund. Jag har inte uppväxt här. Jag uppväxt i ett område som heter Norra Färdande. Och i Norra Färdande finns en gata som heter Magistratsvägen. Och vi som bodde på Magistratsvägen, jag i alla fall. Min dröm var när jag växte upp, det är att jag skulle ha ett hus bakom Svenshögskolan. Svenshögskolan fanns en villaområde. Så jag ville till villaområdet. Det var min lyckas. Liksom. Jag ska inte växa upp, mina barn ska inte växa upp på mig. Samma sak hade hänt. Det är bara att Emma hade varit för här i Sverige och hon sa så här, men om alla som lyckas flyttas, vem är det som stannar kvar? Om att lyckas innebär att flytta från det området som är utsatt, vilka är det som stannar kvar? Är det misslyckade människor då? Och då sa hon, nej, jag flyttar inte härifrån. Jag har samma rättigheter precis som alla andra människor. Så det har skett också en generationsskifte i Sverige kring om vi ska diskutera invandrare. Där det är faktiskt majoriteten är barn som är födda. Och som vill ha samma rätt som alla andra. Men som inte får det. Om vi vet om att orsaken till kriminalitet ligger i ekonomin, ligger i skolan, ligger i välfärden, ligger i det. Hur kan vi då ha ett system som bidrar till att det blir en ännu mer ökning av det? Detta med Malmö är inget nytt. Alltså skulle ni, det finns en rapport som heter Det är inte stenarna som gör ont. Det skrevs när hon lånade var kravaller vid Rosengård. När de kravallarna skedde. En kvinna hade varit 5 forskare som skrev något som heter Det är inte stenarna som gör ont. Och det är fantastiskt. Och det första man börjar läsa är att man läser en hel beskrivning om området Rosengård.
där det står kriminella barn, där föräldrarna liksom inte tar hand om barnen. Och det är en hel citat från en tidning, det var det att den tidningen är från 70-talet. Det var innan invandrarna ens kom. Det var miljonprogram som var en arbetarklass, och på den tiden var det arbetarklassen som var problemet. På 70-talet, finländare sprang runt med kniv. Visste ni om det? På 70-talet, de gick runt så aktade från Finland, för de hade kniv på sig. Det har alltid funnits folk som har varit utsatta. I Sverige och tidigare och andra länder har det alltid varit utifrån socioekonomiska, alltså det som kallas för klass, beroende på vilken klass du tillhör. Nu, i de här områdena, så är det inte längre en klassfråga, utan vi måste också få in rasism. Och vi måste få in det som kallas för intersektionalitet, alltså synen på också kön. Kön, liksom, vad heter det, religion, vi måste få in arbete, vi måste få in det socioekonomiska och det sättet. Majoriteten av dessa områden är inte arbetarklassområden, det är arbetslösområden. Och så länge det finns så kommer kriminaliteten alltid finnas. Så är det någonting som gör att en människa blir kriminell, det är lockelse till att också vara någon. Vi alla som sitter här vill vara någon. Och om jag växer upp där jag inte är någon, men jag får utrymme i en grupp människor där jag helt plötsligt blir någon, då kommer jag vara någon. Det är inte så konstigt egentligen. Lägg på då, om jag nu också har föräldrar som kanske har det svårt i livet, eller lägg på då massa andra faktorer. Det är inte så liksom, egentligen, det krävs ingen Einstein för att förstå att man kommer hamna i kriminalitet. Och man vet om att desto längre du håller på i kriminalitet, desto svårare det är att komma ut. Det man gör idag är att du har ju äldre kriminella som rekryterar unga. Det är klart att de gör det. Det är inte så konstigt. Lägg på nu att eftersom vi har haft en krigssituation, jag kallar det för flyktingkris. Vi har inte haft en flyktingkris, vad som ni vet. Utan vi har krig. Som Sverige har bidragit. Som har gjort att människor ens kommit hit från första början. Så vi har ingen flyktingkris. Och de få människorna som lyckas komma hit blir självklart också offer för kriminalitet. Men det är en minoritet av dem som egentligen överhuvudtaget ligger bakom brottsligheten. Väldigt lite av dem. Speciellt de som kom från förra året till idag. Så det är ju systemet egentligen vi ska in och kritisera. Hur kan man då fortsätta innebära att ha ett system som fortsätter att föra till att folk blir kriminella? För kriminella är både offer och gärningsman. Den som är kriminell har också varit ett offer för någonting som har gjort att den personen överhuvudtaget hamnar i kriminalitet. Vi vet om att det finns sätt att förändra. Vi vet om att det finns, vi har redan metoder. Vi vet egentligen hur vi ska lösa situationen i Malmö, bara så att vi vet. Det är inte så att inte vi vet. Hur ska vi göra med dödsskjutningarna i Malmö? Vi vet redan. Hur ska man göra? Det handlar om resurser. Sätter du inte in resurserna så är det kört. Till exempel om vi tar det utifrån individperspektiv. I Rosengård finns ett projekt, de kallas för i Sverige, som heter SIG. SIG är ett samarbete mellan polisen och socialförvaltningen. Och deras, det är mina gamla arbetskollegor, de är gärna arbetare, de syns i för sig inte, men de jobbar ju med folk som är brottslingar och som vill sluta med brottslighet. Och de har lyckats få bort det. De har lyckats få, sen har ju folk fått flytta härifrån, det är det som har hänt. Oftast är du kriminell och är i en viss nivå av din kriminalitet. Du kanske inte kan stanna i Malmö. Du kanske måste åka till en annan stad och få ett jobb i en annan stad och starta ett nytt liv. Och den hjälpen finns i Sverige. Den stöden finns. Det är bara att den är väldigt begränsad. Den enda området i Malmö som har det är Rosengård, finns ingen annan. Man har dragit ner på alla resurser som gäller kring till exempel förebyggande arbete. Innerstan, Västra Innerstan, som nu är tillsammans har blivit en. Ni vet att södra och västra innan var två olika, nu är det en. De har överhuvudtaget ingen som jobbar med ungdomar upp till 16 år. Det är helt sjukt, för man har dragit ner på det. Så metoderna finns, sättet finns, men pengarna finns inte. Eller pengarna finns, men man projekterar det någon annanstans. Förstår du hur jag tänker? Eller vad säger du? Jag tänker att man kan rädda de som är yngre, men hur ska man göra med de som är äldre? Självklart, men det är två olika saker. Det ena är ett långsiktigt arbete, där du måste jobba långsiktigt. Och för att göra det så sker det. Jag hävdar, det är min position, det är att det måste vara ett system. Vi måste ändra om systemet. Om vi ska tänka långsiktigt så måste vi göra om systemet. Och sen är det kortsiktiga. Det kortsiktiga, då är det något annat. Då måste vi gå in och arbeta med folk som jobbar.
alltså många tror att man kan bara vilja jobba med kriminella, men om en person slutar med kriminalitet, var är samhället den personen? De vill försäkra. Alltså det är väldigt enkelt, om jag är 24 bast och ska sluta med kriminalitet, okej, jag slutar med kriminalitet. Ja, men liksom, vad fan gör du då? Jag säger bara att jag har haft företag, jag är inte alls i kriminalitet. Jag förstår, men alltså, så är det ju inte. Det menar, ja, men det gör man inte. Det finns ju, alltså det finns ju sätt. Vi vet ju om att sysselsättning är en skitviktig faktor till att man inte kommer tillbaka till kriminalitet. Men du får ju ingen sysselsättning. Så vad händer efter du varit kriminell då? Eller när du har gått sluta? Det jobbiga är ju inte till exempel när jag jobbade i behandlingshem. Vi hade folk som kom dit som var unga, 16-17 år. Som kom till Gotland när jag jobbade i Stockholm. De var placerade. Det var liksom, medan de var i behandlingshem var ju inget svårt egentligen. Det är när de kommer hem. I 2 år har de varit hos oss, ja, vi har haft det bra egentligen. Men vad händer när de kommer hem? Deras vänner har liksom utökat sin kriminella bana kanske i 2 år och de har inte fått hjälp. De har inte fått, så de kommer tillbaka till samma skit igen. Hur kan man ens överhuvudtaget tänka? Det är totalt ologiskt. Om man kollar rent ekonomiskt, en kriminell då, det finns en kvinna som heter Camilla Salazar, hon har gjort en studie. En kriminell som har varit aktiv i 10 år. Kostar samhället 25 miljoner. 25 miljoner kostar en kriminell som varit aktiv i 10 år. En placering på en ungdom idag i ett behandlingshem ligger ungefär mellan 4 000 till 7 000 per dag. Vi har en hel marknad byggt på placeringar. Vi har en hel marknad där det är boende för ensamkommande. Det här är ju ett system. Så pengarna finns, det handlar om var man väljer att tillsätta pengarna. Så den som säger och påstår att vi inte vet hur vi ska jobba med kriminella och så vidare, det kan jag förstå ifall man inte är insatt. Men alla som jobbar inom socialt arbete som insatta, de vet hur vi ska göra. Det är att man inte får möjligheten till det. Man har inte resurserna, man har inte med. Det är sanningen. Och sen att vi måste jobba långsiktigt. För att inte yngre då ska börja rekryteras in. Yes. Men för att få tillträde till arbete, sysselsättning, det som är det stora hindret, tror vi av i alla fall, det är att den nyckeln till detta är undervisning i svenska. Man måste kunna svenska något som är för att en arbetsgivare ska känna att här kan vi satsa. Men SFI, den ekonomen till tiden. Och det håller jag med om vi skulle prata utifrån människor som har kommit till Sverige. Men majoriteten av dem, de till exempel bor i Lindängen eller Kroksbäck eller här i Säven och så vidare, det är människor som kan svenska. Det är människor som är uppfödda och födda här i Sverige. De flesta ungdomar och barn där är inte födda utomlands, de är faktiskt födda här i Malmö. Men däremot gäller det gruppen som du menar som kommer in nu nyligen. Ja, det är klart att de behöver stöd i att försöka lära sig ett språk, det förstår jag. Men vi ska liksom inte sätta ihop alla i ett fack. Så att vi inte stoppar in alla invandrare, vilket vi alltid gör, som att vi borde en och samma grupp. Jag har inget gemensamt från Kina till exempel. Inget alls. Ja? Det är 2 minuter så måste jag avbryta. Jag ska bara lägga en kommentar. Jag läste bild. Så att hard times create strong men create good times create weak men create hard times. Och det tänker jag till exempel. Svåra tider skapade bra män som Olof Palme. Och sen Olof Palme försökte fixa samhället och det så skapar det svagare attackerar honom och sen nu så är systemet svagt igen och det svagt igen och sen snart kommer det bli bra till det där, så bra med det. Vi får hoppas det. Vi får hoppas det. Vad tänkte du säga den sista? Jo, just på de grymma flyktingar som kommer till Sverige vill jag att göra, alltså det finns hur många jobb som är som kan ta ett och jag måste bara påpeka detta, för det är jätteviktigt. Alltså blanda inte ihop kriminaliteten med
folk som kommer till Sverige och sett dem ihop. Det har man också gjort väldigt mycket på senaste tiden. Det är absolut inte alls så. Det är väldigt farligt faktiskt när vi bara hamnar i den. Då bara helt plötsligt klumpar vi ihop allting igen. Vilket absolut inte stämmer. Okej, men... Vad säger jag nu? Ja. Jag har varit här i 4 månader. Innan det så har jag varit många behandlingar. Gått på heroin i 10 år. Och har varit med i olika gäng. Många gäng och gjort mycket, mycket grejer. Jag kan säga att detta stället har räddat mig. Och nu har jag ungdomsmedicin. Jag har inte tagit heroin på 10 år. Och sen hit har jag gjort någon kriminalitet överhuvudtaget. Jag är här varje dag. Och jag är en av de jättefina människor som lär mig att vara ödmjuk. Alltså, jag har lärt mig att vara ödmjuk liksom, och liksom acceptera. I den världen jag har varit, det har varit rätt status, du vet, sådana grejer. Så att, det här stället har räddat mig. Och där, för det första, vill jag bara säga gratulerar till din nyttighet. Men också ett bevis också på hur det går. Och att det handlar om att få möjlighet. Och för några kanske tryckeriet är bara ett ställe man bara går förbi och förhandlar sig. För det är en del så har det varit räddningen på ditt liv. Så det går att göra en förändring. Vi måste kunna tro att folk förändras. Alternativet är att vi byter folk. Jag blir skjuten, jag blir torterad och allt. Det är så jag har.